Ja, vi börjar med våran lilla official scoreboard här då. Nej. Vi har 9 flygplan tillgängliga, vilket var tur eftersom vi är 9 idag. 2 maskiner på service. Vi har tappat 3 maskiner tyvärr. Vi har slagit till mot, vi har egentligen flugit 4 sorties. Vi har dödat 3 jaktflygplan och 6 transportflygplan. Och det där hoppas jag vi kommer att öka markant under dagens uppdrag som blir ett liksom litet stresstest. Situationen som den ser ut nu är att fienden har framryckt mot Uleåborg som ligger här men blivit stoppade i höjd med kajarna. Och vi har styrkor som jobbar på att göra en kniptångmanöver här. Våra finska östsvenskarna är ju duktiga på måttis, det vet vi alla. Vi har i Ingermanland så håller Sovjet på och forcerar mot Nyen som de har börjat kalla Leningrad i sin propaganda. Av någon anledning. Antagligen för att de redan har ett Stalingrad. Och i vårat operationsområde så trycker Sovjet förbi Tbilisi och rycker fram mot Gori. Och vi retirerar väl, gör väl en ordnad reträtt som kostar fienden rätt mycket, men de ångar på och de har ju nu erövrat då alla flygplatserna i Tbilisi-området även om de är svårt skadade och kan bara användas i begränsad mängd. I söder, där har vi ju tryckt tillbaks ryssen till floden vid Batumi. Och under natten så har ingenjörsförband jobbat med att reparera bron. Så vi är redo för ett motanfall där. Och så här ser den strategiska överblicken över vårt operationsområde ut. Som ni ser så har de ryckt fram förbi Tbilisi. De har lite svårt att komma igenom den här in i dalen här. Och det är ju tack vare geografin där har vi som försvarare en stor fördel. Vi har Västgötabrigaden har skeppats över och från Västsverige och håller på att framrycka för att hjälpa de hårt ansatta Nylandsbrigaden och den 14:e fördelningen här. Ner i söder då har vi Livlandsbrigaden och Kalmarbrigaden. Livlandsbrigaden håller staden och Kalmarbrigaden är på väg in och håller på att sätts upp. Mot sig har de den motoriserade infanteridivisionen som ligger i läger på södra stranden. Och här har vi då uppdraget. Det består av 2 delar kan man säga, fast det är egentligen en och samma. Vi har fientligt artilleri som försvårar framförsel av materiel och förband. Här ser ni var de olika målen är baserade och vilket nummer de har. Så mål 1 är en luftvärnspluton som består av 2 stycken Chilkas och 2 stycken SA-9. Det är såna här små pansarbilar med strelarobotar på. Inte jättefarliga, men det räcker ju med en robot för att man ska ha en riktigt dålig dag. Precis söder om dessa, i kanten på skogen här, ligger en stabsplats för den mekaniserade skyttebataljonen. Det består av ett antal tält, några lastbilar, några ledningsbilar och ett par pansarskyttefordon. Söder om på andra sidan vägen som går här, i skogskanten på skogen här, ligger mål 4 som är ett skyttekompani som är alltså 9 stycken BNP 1 som ligger i läger här med tält och lite så. Tacksamt mål. Vi har en pluton Grad, alltså BM 21 heter de, va? Raketartilleri. Det är 3 stycken såna här Katjuska-fordon. 3 lastbilar med raketramper. En
ett ledningsfordon samt 3 stycken lastbilar med ammunition. De här 4 målen är grupp 1:s mål. Så det är tacksamt att ni fick lite förstärkning där. Sen har vi ytterligare ett skyttekompani här på kullen. Och bredvid dem så har vi ytterligare raket och så ett skyttekompani till. Och det är då rote 2, enfil 2:s mål. Enfil 3 har en till luftvärnspluton, samma uppbyggnad som den första. De är baserade på kullen här precis, egentligen här precis vid vägen. Det finns även 2 plutoner med raketartilleri här. Som också är då enfil 3:s mål, de här 3. Och så enfil 4 har stabsplats för raketartilleri här. Också ett antal ledningsfordon och några lastbilar. Och 2 stycken plutoner med raketartilleri i terrängen här borta. Enfil 3 Skippy, redo att taxa och gå över till kanal 1. Enfil 1, radio check. Enfil 1, 2 shooter, klar att taxa. Enfil 1, redo att taxa. Jag går över till kanal AG. Enfil 1, Corky, taxar. Okej, zon 2, vi byter höger denna gången efter upptagning. Enfield 3, take off. Shooter standing by. Enfield 2-2.
Kalle här. Gå på max läkt. Shooter skadade landningsstället under start, men kan fortsätta uppdraget. En fyll 1-1, skriterar. Ja, då går vi ner till vattenytan och så bryter vi upp innan staden. Målpunkt 2 är det som gäller igen då. 2 kriterier. En för lätt, jag bryter. Sure.
Sjuru ligger i läge för återupprepad anfall. Det finns ett mål kvar på tvåan. I övrigt är det utslaget. Så att, jag skulle nog kunna säga att vi kan välja fritt om vi vill köra med bomber på övriga mål eller fortsätta med raketer. Jag kör den raketlast jag har. Jag går mot B3 då, med raketlast, om det funkar. Det blir bra. Lycka till. Vi har två rotar om fyra flyg med MiG 19 på väg in mot målområdet. Kriterier. Hej Gunnar, är du på väg ut? Jag är på väg ut mot krysset. Jag passerar krysset om 10 sekunder. Okej, kan du läsa upp QFE för brytpunkt 3? Vänta. Då, QFE Erik för brytpunkt 3. 10. 12.2. 10.12.2 kvitteras och inställt. Jag går in.
Splash MiG 19. Han spolar efter mig, jag drar norr ut. Vad är det, hur kommer med det? Här över Batumi, jag drar norr ut full fart. QSS kommer till er. Han bröt av, han bröt av. Jag går tillbaka för att vända mot honom. QSS. Fox du, den där kommer missa. Jag drar norr över igen, så får vi gå åt varsitt håll, han och jag. Shuro verkar ha förlorat en vinge, oklart hur det gick till. Shuro skjuter ut mig. Jag säger igen, Shuro skjuter ut sig.